Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag vlogga. För det känns som att det var... Oj. För det känns som att det var evigheten sedan jag träffade eller pratade med er. Jag vet att jag har lagt upp videos hela tiden, men jag har gjort utomlands och förfilmat alla mina videos här. Så ja, det känns som att det var jättelänge sedan. Nu i alla fall så ska jag först iväg till jobbet. Klockan är just nu 7. Så först iväg till jobbet, vilket jag är lite sent till. Aj. Och sen ska jag till skolan. Jag ska bara jobba i typ 2 timmar och bara hjälpa dem att öppna upp. För de har lite ont om arbetare. Och sen ska jag snabbt ta bilen till pappa, byta ut bilen till cykeln, cykla till skolan. Jag ska vara där lite tidigare för jag ska möta Lisa. Då ska vi ha lite samtal tillsammans. Lite möte. Nej, men vi har inte träffats på jättelänge så vi sa att vi ville träffas lite tidigare. Och bara snacka lite vad som har hänt och så. Förklara vad sommarlov typ. Hej. Ja. Awkward. Bara förklara våra sommarlov. Så. Sen ska jag vara i skolan typ så en timme. Det är första skolan idag. Wow, yay. Och sen ska jag och Ellen cykla till något havstrand. Jag vet inte, vi tror vi har bestämt. Så jag försökte se innan min telefon så elakt avbröt mig. Så ska vi kanske cykla till Smålund och sen och bada och vara i stranden. Vara i stranden, vara i vattnet. Solen. Vara i solen. Oj, cykel. Och ja. Jag behöver nog inte förklara för er, för ni kommer ju hänga med hela vägen ändå. Alltså, jag måste bara förklara för er också. Jag tänkte göra så här back to school videos här. Typ så här full face makeup eller typ outfit looks, lookbooks. Och sådana grejer, men så kom jag på att... Alltså, kolla på mig. Jag har träningskläder, första dagen i skolan. Jag har mascara, inget annat smink på mig första dagen i skolan. Jag tror inte ni vill se vad jag har på mig i skolan. Jag tror inte ni vill se vad jag... Jag sminkar mig till skolan för jag tar bara på mig mascara. Alltså jag gör ingenting roligt. Så alltså jag kanske gör en lookbook typ på vad jag har på mig i skolan. Det kanske kan vara lite intressant för där har jag ändå på mig vanliga kläder ibland. Men jag måste försöka hitta min nyckel. Men alltså, hallå. Det kanske kan vara lite intressant ibland. Men jag tror att det kommer vara kul för er att se när jag tar på mig mascara. Sen så bara, ja, det här var min video. Så ja. Vi får se hur jag gör. Idag tänkte jag i alla fall vlogga lite så ni får se min första skola. Jag tror inte jag kommer vlogga så mycket i skolan dock. För jag tror inte min klass vill vara med på min YouTube-kanal. Men... Och jag tror inte... Får jag ens filma i skolan? Nej. Oj, alla kollar på mig. Jag får inte ens filma i skolan tror jag inte. Till och med. Aj. Ryggsäcken. Oj, pang. In. Au, smidigt. Så, och mitt hår idag förresten, jag gjorde 2 snurrar på vardera sida idag. Oh, avancerat! Nu filmar jag. Du är mitt i vägen. Ja! Oh no! Men det jag kommer bredvid dig. Oh. Yay! Sol och mitt i ögonen. Ja, man ser jätteblek ut. Rumpsår. Jag kommer ha rumpspets. Jag kommer ha blåmärken i rumpan. Gud vilken fin landsbygd vi har här i Kungsbacka. Det var jag. Är det motorvägen? Wow! Jag vet inte. Jag tror att jag redigerar. Let's do. Nej, jag ska vara röd.
Sen är vi allihopa. Nej, spring inte iväg. Ser ni? Trädet. Nej, oj. Nej, vilket söt. Ordna typ leker med varandra. Snufsisar. Home sweet home. Åh gud vad jag ser ut. Jaja. Jaja. Jag eller cyklade ju då. Jag tror för att jag sa Smörholmen till. Men jag menade ju Hanasholme. Jag är inte säker på vad jag sa förut. Första dagen i skolan gick jättebra. Jobbet gick jättebra. Vi gjorde ingenting så. Vi fick bara ett busskort och så hit i klassen. Typ fick reda på att vi hade förlorat en mentor. Alltså inte förlorat som att han hade gått bort. Utan han har gått i en annan klass bara. Det var jättetråkigt. Och vi fick reda på våra scheman som alla typ redan visste om. Och lite så typ. Inget jätteintressant. Sen stod jag och Ellen då cyklarna till Hanasholme och la sig i solen och åt lite naturgodis. Och nu är jag hemma igen. Klockan är 3 och jag ska snart gå iväg på träning. Men först ska jag laga lite mat. Idag så är det ju tisdag. Jag tror att den här nu kommer komma upp ikväll för det är inte så mycket att redigera. Idag tänkte jag egentligen lägga upp en back to school video. Där jag tänkte prata om tips här om gymnasiet och sånt. Men jag kände att det skulle bli en tråkig video. Så jag tänkte vlogga istället. Men så jag har ju typ inte vloggat någonting idag. För jag har inte kunnat vlogga någonting idag. För i skolan ville jag inte ta fram och filma. Jag kunde inte göra det på jobbet. Och när jag var med Ellen så ville jag verkligen vara med Ellen. För vi har inte varit själva på hur länge som helst. Vi hade så mycket att prata om. Så jag tänkte att jag kanske skulle kunna göra lite här. Tips om gymnasiet nu. Jag går ju ändå i trean. Jag går i trean nu. Jag ska inte börja trean längre. För nu har jag precis börjat. Och ja, jag går i trean nu. Sista året. Jag har ju lite erfarenhet om gymnasiet då. Kan ju rätt så mycket. Tror jag. Så jag tänkte att jag skulle dela med mig lite av lite tips. Nummer 1. Är att planera din tid. På gymnasiet så är man väldigt självständig. Lärarna typ i princip skiter i vad du gör på din fritid. De ger dig uppgifter att göra och du bara ska göra dem. Hur eller var eller när du gör dem, det bestämmer du själv. Du får en deadline liksom och så får du hjälp på lektionerna att göra dem. Men det är upp till dig om du vill göra dem eller inte. Alltså gör du dem inte så får du ju bara ett F i kursen. Och liksom, alltså lärarna bryr sig ju, de är ju där för att hjälpa dig. Men om du inte visar entusiasm mot kursen så kommer inte de visa intresserat tillbaka. Och då är det inte ens någon idé att gå gymnasiet. För gymnasiet är ju trots allt frivilligt. Så jag skulle verkligen vilja säga som mitt tips nummer 2 då. Att ta gymnasiet seriöst. Alltså verkligen planera din tid och ta det seriöst. För det är så himla viktigt mot din framtid. Jag säger inte att du måste plugga sönder din tid. Det gör inte jag själv. Jag har inte tid med det. Men jag säger bara att gör det som ska göras. Och gör det i tid. Verkligen. Tips nummer 3. Ha med dig material. På gymnasiet så får man, eller på vår skola i fall så får vi böcker. Alltså vi får styra böcker från biblioteket. Typ matteböcker och sånt. Men vi får inte block. Alltså det måste vi, gud vad det är. Det måste vi ha med oss själva. Eller köpa själva. Vi måste ha med oss egna pennor. Vi måste köpa egna miniräknare. Alltså om man läser typ matte så måste man ha egen miniräknare. Alltså jag bara vill säga, var inte slarvig. Snälla. Var inte den personen som aldrig har med sig en penna till lektionerna. För ingen gillar den personen. Nobody likes that person. Nobody wants to be that person. Så ha med dig material till lektionerna. Alltså ärligt. Just det. Tänk inte för mycket på framtiden. Alltså alla går hela tiden runt på gymnasiet. Bara, vad ska du göra efter gymnasiet? Det är bara 2 år kvar, det är bara 1 år kvar. Det är bara några månader kvar. Alltså, sluta lägga ner tid på det. Bara, lev i nuet. Carpe diem. Nej, men. Alltså. Du kommer bara bli stressad över det. Du kommer bara må dåligt över det. Allt det kommer att bli jättejobbigt för dig. Om du bara ska gå runt och tänka på framtiden hela tiden. Vad du vill bli när du blir stor. Alltså du kommer aldrig veta vad du vill bli. Du kommer alltid ångra dina val. Du kommer inte vilja ha samma jobb hela livet ut. Du kommer alltid vilja flytta runt. Du kommer vilja testa på olika saker.
Alltså det är ytterst, ytterst få människor som vet vad de vill bli hela livet igenom. Och därför säger jag bara att tänk inte för mycket på framtiden. Bara, alltså gör det du ska göra och njut liksom. För vips är det över. Det är inte kul. Det går alldeles för fort. Och du vill inte ha stressat igenom hela gymnasiet. Och du bara tänk på vad du vill bli efteråt. Det är ingen brådska. Du kan plugga vidare. Liksom, du kan vara 40 och utbilda dig. Så det är ingen brådska. Tåkigt. Bara ta det lugnt och gör din grej. Liksom. Tycker jag. ja. Det var väl mina tips om gymnasiet, jag vet inte. Jag kanske låter som värsta bitchen, men kortfattat så var det i alla fall att planera din tid. Ta gymnasiet seriöst. Var inte slarvig, ha med dig material. Och... fan... och ha inte bråttom att tänka på framtiden för mycket. Hejdå! Ni ser mig inte och ni hör mig inte. Träningen förut gick jättebra. Bra. Direkt till träningen så gick jag hem till min pappa, hämtade bilen, körde hit den. Och nu ligger jag och kollar på Idol. Ska snart in i duschen, äta någonting, sen ska jag gå och lägga mig. Ja, och det är min dag. jag vet inte om den här vloggen var så himla intressant, jag hoppas det. I alla fall. Så jag tänkte inte avsluta den nu i alla fall. Jaha. Tyckte ni om den så får ni gärna klicka på tummen upp som vanligt. Och är ni ny på den här kanalen så får ni gärna klicka på prenumerera-knappen där nere för. Eller där till höger. Om ni vill se mer om mig då. Så ses vi förhoppningsvis även i nästa video. Ni får ha det så jättebra så länge. Hejdå!